Ja. Välkommen och tillbaka igen. Welcome to the greatest show on earth. If everybody was a retard. Nu ska vi inte ljuga. Det är för all, det, ja. Så där gör man. Va? Ja men jag tänkte bara att du skulle få vara med. Jag försöker vara gemytlig här. Shit. Backfired again. Shit. Ja men om man vänta. Om man så. Ja, I fixed it. You fixed it. You're such a man. I'm such a man. Good, good boy. Vad är det här för något? Ja, det visste jag. Det är glowy glow. Shit. Man kan inte utan glowy glow. Jag trodde det skulle komma. You fucker! I killed us. Okej. Okej, jag kanske ska använda ja, den här precis, ja, precis. Ja, vi måste samarbeta. Det är vi inte på. Det var det vi sa sist just nu. Men jag orkar inte prata med honom. Det var viktigt att säga. Men han vill faktiskt han har viktigt att se säga. Se nu vad du gjorde. Ja, men kolla hans skägg. Det är fan. Everything is not what it seems. Ja, men det är fan visst. Ta tillbaka det där. Så jävla givande det där var. Alltså, det, han ljuger ja. Också. Alltså, jag... Jag ska visa upp. Vad gör du? Ja, men... Vad gör du? Åh, sorry. Nej, jag sa jävla trång, sa du det? Det också, fast jag sa dum. Men, ja. Okay. Du kan vara lite trång ibland också. Okay. Kassa du. Ja. Ja. Yay! We work together! Ja, men det är bara kassa du. Ja. Ja, och så hoppar jag upp och så kassar du den. Ja. Och så kastar du, kasta neråt. Ja, neråt. Neråt. Oh! Usch, alltså, epic moment. Alltså när du spelar singleplay kan du kasta många sådana där låsar. Jag tror du kan kasta två. Mm, okej. Okay. Men nu kan du bara kasta en bara. Jo, nu kan du kasta en bara. Så där, kolla, jag bröt mig igenom den här barriären. Ja, inte bort. Nej, det behövs inte. Kan du kanske ska avskynda den nu. Lugnt det här. Nej! Åh oh, nej! Åh oh, nej! Kasta på de röda! Åh! Åh! Zeus, hjälp mig! Ta ringen! Ta oh, Jeebus! Ta ringen! Tack. Ja, det är checkpoints. Cancel! Så jävla grisig! Så jävla grisig! My time to shine! Det är så här. Jag vill få mycket tid i rampljuset. I denna exceptionella YouTube-kanal. Alltså du. Ah, det här är jävligt äckligt nära. Åh, oh, men det är lugnt. Okej. Okej. Nu då. Nu gör vi så här. Usch. Ja, så. Nej, så. Men så, åh! Oh! Vad gör vi nu då? Jag vet inte. Du måste kasta ner. Ah! Jag vet inte vad du menade med ner, så jag kastade ja, men ner. Alltså motsatt för uppåt. Jag gjorde det! Var lite mer specifik med vad som finns där, så ska jag göra. Ja, men nu är det så bra. Det är ju planen. Oh, double beam. Double beam! Det lät som såhär, the night. Double beam. Men jag tror vi måste vara närmare, vet du. Om jag gör så. Ja, och sen nu kan du kasta din. Ja. Så, perfekt. Och här vet jag inte vad vi gör. Alltså, du måste hela den sidan så längre in mot mitten. Här kan du... Oh, shit. Ja, men vi, nu klarar vi oss. Fuck, det blåste vi tillbaks. Ja, men okej. Okay. Alltså, nej, men helvete. Ah! Jag trodde jag skulle ta mig. Ja, I'm men, sorry. Nu är jag bara... Nu jag här kanske. Ja, det där var mycket smartare. Man ska kasta... Ja, man ska kasta på den. Nu är det bara hoppa ner. Ja, jag såg aldrig ens med glowing blocksen. Glowing blocksen. Glowing blocksen. Nej! Jo. Det ser ju nästan ut som att du backfire eller? Vad snällt av att du inte har berättat. Ja. Vet du, jag tänker på folk. Jag tänkte också på det. Det var bara det att jag var lite långsam. Jag tänkte. Det är ett vanligt problem. Se om vi tar det. Kolla här då, gammal farbror som sitter sketchar. Alltså, vad vill han?
Nej, han vill, alltså, åh nej, han vill ta en bild. Oh, I wasn't expecting him. Oh my god, han vill ha. Du, han vill ta bilder som är opassande. I'm studying the rhythm. Take mantel. Åh, jag höll på att sätta. Sätta den i halsen. That's what she said. I can date. What? To what? You can date some ass. Men vad fan ska, om du kunde sluta snacka så förbannat mycket. Nu fick vi någonting. Åh, kolla. Kolla, vad var det här? Men vi vill göra något med den här. Håll chef. Men det är ju... Ja, men ta tryck på interact. Jag gjorde det, men det hände ingenting. Ja, men vad fan, ja, men stod den... du ojade med den då? Men den var ju korrupt. Den var bara en fall. Vars fan är vi? Där, aha, jag ramlade vi, i hålet igen. Ner, vad bra. Så ja. Men du är 65, kan vi inte kolla hur mycket pengar vi har? Är det inte sån när vi ska köpa här? Kolla, jag är 92, jag kan köpa den här. Kolla nu. Shit. Ja, det är så, du ska... Vadå, vad är det här då? Ja. Nej, det är du som handlar det. Då tog jag den. Jävla grisig du är. Men har de båda på det eller? Nej, för du har en sån här golden kevlar på det. Jävla ass. Åh, vilket jävla orättvist spel. Akta, vi får inte. Nu är det lite Metal Gear Solid. Oh shit. Vi är så jävla ninja. Jag går och tar dem här. Ja. Så ska jag flytta mig från dig. Han vet inte att jag är här. Per och Bobbert. Åh nej, han skickar stjärnor. Om vi bara... Alltså, nej, perfekt. Skjut upp oss! Ja, upp! Men, ner! Men jag försöker... Du drar jag huvud! Jag drogs in i självaste... in i självaste... kom efter mig! Han är inte efter mig! Så jävla bra! Oj, oh, Jesus! Kolla, jag vet vad vi ska göra. Fucker! Oh, snap! Oh, Jesus. Oh my god, det här är fan intense. Det gick från att vara typ såhär... Ja, riktigt såhär casual. Det hände ingenting, sen bara... Ja, oh, de kom efter oss. Sen bara boom, hardcore bitch. Mm-hmm. Ja, men satan! Ja, satan säger jag, för det var jag som fastnade i den där. Men också ska ju min hoppa som en stilta i dröm... Vad fan snackar jag om? Ho? Åh, oh, Jesus! Men alltså, tajmingen! Wee. Fuck! Det är lugnt, min stråle räddar ju. Perfekt. Varför? Hej då! Ja, men det... Men nej! Åh, det... Ja! Åh, det var en plöj! Åh, nej! Ja, okej. Måste jag komma ner nu? Nej, vi ser din hårskalle. Jag finns. Det är allt som behövs. Jag finns. Satan, vad du tog tid. Ja, men... Hela avsnittet ska ju gå upp att du ska fan ta dig upp för den här jäveln. Men också rocka hen på väggen. Så är inte det här dagens sanning. Åh, oh, jävlar i gatan. Kolla, nu har han headlights också. Nu, nästa gång tror jag... vänta, jag måste bara punktera. Alltså, varför har han en laserpenis? Det ska väl inte du ha en? Ja, för accuracy. Jag var säker på att jag tog en sån här laserpekare och tejpade fast den. Men det gick inte hem. Får sikta med och urinera. Ja. Okej. Okay. Det är bra att man är full, vet du. Precis. Jag håller med dig. Nästa gång laserpenisar. Laserpenisar, okej. Okay. Not brand. Oh, okay.